Negativa tal, de förknippas med minustecknet. Men minustecknet kan ha olika betydelser. Om vi tittar på minustecknet i det första uttrycket här, där det står 3 minus 1, så betyder minustecknet där en differens eller skillnad mellan talet 3 och talet 1. Medan minustecknet i det här andra uttrycket, åtminstone det andra minustecknet där, istället betyder att det är ett negativt tal det handlar om. Nämligen talet minus 1. Om vi tittar på differens och skillnad och tittar på uttrycket 3 minus 1 så kan vi illustrera det med hjälp av en tallinje. Om vi vill illustrera differensen mellan talet 3 och 1 så kan vi se att talet 3 hittar vi där och talet 1 hittar vi där. Och differensen mellan de två talen är 2. Så 3 minus 1 är lika med 2. Det första minustecknet i det här uttrycket betyder också differens. Så det som står här då är alltså skillnaden mellan talet 3 och det negativa talet minus 1. Minus 1 hittar vi till vänster om nollan på tallinjen. Talet 3 har vi där och talet minus 1 har vi där. Och differensen mellan de två talen är 1, 2, 3, 4 enheter. Räknereglerna när det gäller negativa tal, de kan sammanfattas på ett väldigt enkelt sätt. Om vi har två olika tecken så kan vi byta det mot ett minustecken. Medan om vi har två lika tecken, då kan vi byta det mot ett plustecken. Och det är faktiskt allt. Mer än så behöver vi inte. Men det är lite knapphändigt, så vi kan uttrycka det lite mer schematiskt och säga att om vi har en addition eller en subtraktion med negativa tal, till exempel 2 plus minus 3 som addition där, då har vi ett plustecken och ett minustecken och då kan vi byta det. Två olika tecken byter vi mot ett minustecken. Och då får vi 2 minus 3. Och det ska vara plus 2. Som är lika med minus 1. Det där plustecknet brukar man förstås inte rita ut. Medan som vi har två lika tecken, 2 minus minus 3. Så kan vi byta det mot ett plustecken och få 2 plus 5, 3. Som är lika med 5. När det gäller multiplikation gäller samma räknelagar. Nämligen olika tecken. Ett positivt tal gånger ett negativt tal kan vi ersätta eller får en negativ produkt. Till exempel 3 multiplicerat med minus 2 är lika med. Och den här trean är ett positivt tal. Det här plustecknet brukar man inte skriva ut. Men bara för att visa att vi har ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal. Då har vi två olika tecken och då blir produkten negativ. Olika är en negativ produkt. Och 3 gånger 2 är 6. Detsamma gäller ju förstås om vi har ett negativt tal multiplicerat med ett positivt. Då får vi också en negativ produkt. Medan två negativa tal har en positiv produkt, lika tecken. Och division, då har vi också samma regel. Har vi ett positivt tal och dividerar med ett negativt så får vi en negativ kvot. Har vi ett negativt tal och dividerar med ett positivt så får vi också en negativ kvot. De är olika de två tecknen. Medan som vi har två negativa tal så får vi en positiv kvot. För vi har lika tecken där i den beräkningen. Men då har jag undvikit en väsentlig fråga, nämligen varför kan man byta de här tecknen? Och det går att förklara med tallinjen. Om vi till exempel tittar på 2 minus minus 3. Två lika tecken kan bytas mot 1 plus och vi får 2 plus 3. Och det är lika med 5. Men varför får man göra det här bytet? Och som jag sa, tallinjen är ett sätt att visa det på. Men en annan förklaring som jag är väldigt förtjust i, det är om man leker med tanken att vi inför en modell där vi har en prick som är värd plus 1.
Och så har vi en liten ring som är värd minus 1. Vi kan tänka oss att det här är en elektron och det där är en positron. Och det intressanta med elektroner och positroner är att om de stöter på varandra, då tar de också ut varandra och då får vi ingenting kvar. Och då blir värdet 0 kan vi säga. Och nu kan vi tänka oss att vi lägger de här prickarna med olika värden i en skål. I den här skålen lägger jag först 6 stycken av de svarta prickarna. Och om varje prick är värd plus 1 så kommer den här skålen sammanlagt nu ha värdet plus 6. Men jag lägger också dit 4 stycken ringar, där samtliga ringar där har värdet minus 1. Då kommer de här 4 ringarna att ta ut de där 4 prickarna. Så det totala värdet på den här skålen nu är 2. Och nu menar jag, tänker jag mig någon slags värde. Om vi tittar nu på det här uttrycket där vi skulle ta minus och sen minus 3. Så kan vi tolka minus 3 där som 3 stycken av de här ringarna som ligger i den här skålen. De 3 ringarna där, de har värdet minus 3. Medan det där tecknet som vi ser där, minustecknet där, betyder att vi ska plocka bort någonting ur den här skålen som från början har värdet 2. Så nu har skålen värdet 2, men vi plockar bort 3 stycken av ringarna. 1, 2, 3. Och så tittar vi på värdet. Och då ser vi att den där ringen tar ut en av prickarna. Så det totala värdet på skålen nu, i skålen kan vi ska säga, är lika med 5. Och då är frågan, varför gör vi det här? Jo, titta nu ska vi jämföra med en annan skål som vi gör någonting annat med. Den är tom från början. Men jag placerar 2 stycken svarta prickar. Nu är skålens värde 2. Men sen lägger jag till 1, 2, 3 prickar till som också har värdet 1 var och en. Och då ser vi att plötsligt får skålen värdet 5. Och trots att innehållet i de här 2 skålarna ser helt olika ut nu så har de samma värde, nämligen 5. Och av det kan vi nu dra slutsatsen att om vi tar 2 minus minus 3, som vi gjorde där, så får vi samma värde som om vi istället tar 2 plus 3. Och värdet i båda fallen blev 5. Och lägg märke till då att det ser ut som att vi kan ersätta de där 2 minustecknen där mot ett plustecken. På det här sättet kan man också illustrera varför till exempel 3 gånger minus 2 är lika med minus 6. Som vi har där uppe. Då tar vi en skål som är tom från början. Vad du ska göra då det är att 3 gånger ska vi lägga i 2 stycken av ringarna där varje ring har värdet minus 1. Det vill säga först har vi 2 stycken ringar och så lägger vi dem i skålen. De där 2 har värdet minus 2 tillsammans när vi gjort det en gång. Men det här ska vi göra 3 gånger. Så 3 stycken av de här paren ska vi lägga i. Så tar vi ett par till och lägger i skålen. Då har vi dem där. Och slutligen ett par till. Och så lägger vi i de 2 i skålen. Sammanlagt då blir skålens värde minus 6. Och då ser vi att det positiva talet 3 gånger minus 2 är lika med minus 6. Och på det här sättet kan man nu också illustrera både addition, subtraktion och multiplikation och division med negativa tal. Och varför räknereglerna ser ut på det här sättet. Men kom ihåg. Olika tecken är minus och lika tecken är plus.